Ja, då är vi klara med den första delen ut på spångarna här i Söderboleden. Här kan man ta med någon ut och sätta sig. Man kan till och med ta det ut med rullstol eller rullator. Där kommer vi fram till en liten fin rastplats här vid. Efter ungefär 50 meter av spångarna. Så det är lite sittplatser, lite bord som man kan få under rullstol. Köra en till, kan sitta fika här. Lite bänk till. Och på andra sidan sitter Linus och är jättenöjd efter dagens jobb och färdigställande. Efter det här så blir det lite smalare spångar. Så det är lite svårt att gå ut om man har andra färdmedel än bara fötter. Från rastplatsen kan man sitta här och se ner mot vattendraget i Lundsbrunnsälva. Tittar man ser lite fina fåglar. Som kungsfiskare bland annat. Jag tror det kommer bli ett lite populärt ställe för folk som har lite problem att gå men ändå vill komma ut i naturen. Så vi hoppas det blir välbesökt. Ha det så gott. Hej då.